drottning Margareta, välkommen hem. Här är programmet vid avteckningen av bronsbysten av drottning Margareta Eriksdotter Lejonhuvud i Gräsnäs slottspark, Sveriges nationaldag den 6 juni 2016. Margareta föddes vid årsskiftet 1515-1516. Det är inte klarlagt om hon föddes på Loholmen eller på familjens andra huvudgård, Ekebergs herrgård i Närke. Efter att Margaretas far hade halshuggits vid Stockholms blodbad år 1520 flyttade hon med sin mor och syskon till Loholmen i Sjönanten, Långareds socken. På ön Loholmen finns rester av Loholmsborg, föregångare till Gräfsnäs slott. En 200 meter lång och 4 meter bred bro leder ut till ön. Genom en dendrokronologisk undersökning har resterna daterats till år 1301. Teglet i källarvalven har bedömts vara slaget på 1200-talet. När Gräfsnäs slott uppfördes på 1550-talet användes sten från Loholmsborg. Hur kan då Loholmsborg ha sett ut? 2002 så började några vänner i Marinarkeologiska sällskapet att undersöka den här borgen. Och det här är den rekonstruktion eller illustration som vi kom fram till hur borgen kan ha sett ut. Och vi mätte ju i första hand upp den här bron då, som är en ganska kraftig bro på 200 meter med stenkister. Och den här planen baserar sig på Harald Olssons utgrävning 1936, och där man kan se den faktiska utbredningen av borgen på ön. Själva typen av borgen, det är ju klassisk en holmborg då. Man byggde på den tiden näsborgar och man byggde holmar som Stockholm till exempel. Det var också en holmborg. Det här är en stormansborg, det är inte en kungaborg. Det är en husborg och själva huset har grunden på 500 kvadratmeter och var huvudsakligen ett stenhus, även med tegel, byggd av tegel och sten. En del av borgen har man senare kom fram till var även i trä då, den här sidan på borgen. Sen kan man se tydligt de här flankeringsväggarna här kring borgen, och man kan se grunderna från flankeringstorn på borgen. Så när borgen byggdes under en inbördeskrig i Sverige på 1300-talet, där kung Birger och Gudmar Magnusson stred tillsammans med hertig Erik. Borgen har säkert haft olika utformningar under tiden, den 250 år som den fanns då. Men under Margaretas tid så kan det kanske ha sett ut någonting sånt här. Men man får ju ta det som en illustration då. Efter utgrävningarna på Loholmen somrarna 2012 och 2013 har en illustration gjorts vid Lödöse museum. Vad hände då med Loholmsborg? Från 1200-talet till 1500-talet så har ju pågått olika byggnationer ute på Loholmen. Och sen så som sagt så tror man då att den ödelades av någon anledning. Det man vill också konstatera var ju att det var ju inte så mycket fynd. Det var relativt fyndfattigt. Vi har hittat allt från luskammar till lås till projektiler. Ja, och älgar. Mm. Men det är inte sådär som man tänker att om någon har plundrat borgen eller bränt ner den så skulle man ju hitta väldigt mycket föremål på platsen. Och det har man ju inte gjort, utan det tycks ju vara så att man har ju under kontrollerade former, alltså det har ju brunnit för det har vita brandlager, men att den har liksom övergetts vid något tidpunkt. Och en teori kring detta är ju just att Sjönanten har ju alltid varit en viktig kommunikationsled. Idag kanske man ser det som ett hinder, man tycker det är lite konstigt att Långareds församling ligger på två sidor sjön och att det blir ju en väldig omväg för om man är på fel sidan, men ser man historiskt sett så är det ju sjön som förbinder landskapet.
All transport gick i stort sett alltså fram till medeltiden på sjöarna. Och tyngre transporter var ju vintertid självklart, för då hade man ju vintervägar. Det finns ju beskrivet hur kungarna gick upp över från Göteborg, att den går minna ut till Sävån och så gick den ner till Göteborg. Så att här gick man ju över de här sjösystemen då. Men då i början, eller när man lämnar medeltiden och kommer in på Vasatiden där, så börjar ju vägnätet etableras mer. Kanske då att Loholmen hamnade lite grann mer i skymundan där borta. Lödöse Skara, den landsvägen, började ju stegas upp. Det finns ju sådana här medeltida hålvägar där uppe i skogen. Men vägnätet växte ju fram på 1500-talet och då blev ju kanske Gräfsnäs mer strategiskt riktigt. Och ser man sen fram på 1700-talet så är det ju landsvägen mellan dåtidens E4 som gick här ute. Så det står på vägstenarna, står det väl Helsingborg åt ena hållet och Stockholm på andra. Så att det är även på gamla kartor. Så att det är ju väldigt viktiga kommunikationsstråk. Och den som kontrollerar kommunikationen och transporterna kontrollerar ju liksom makten över området också. Margaretas far var Erik Abrahamsson, Lejonhuvud. Han var riksråd och han blev halshuggen vid Stockholms blodbad år 1520. Margaretas mor var Ebba, Eriksdotter Vasa, och hon var syssling till Gustav Vasa. Margareta hade 6 syskon, varav Sten och Märta var de yngsta. Erik Abrahamsson, ägare till gårdarna Loholm och Ekeberg sätteri i Närke bland många andra gårdar. Han stod Sten Sture den yngre nära. När Sten Sture blev riksföreståndare utsåg han Erik Abrahamsson till riksråd och till hövitsman både i Västergötland och Örebro. Erik Abrahamsson var en av de främsta adelsmännen i riket. En hävdatecknare beskrev Margareta så här: hon var en liten och gracil varelse, bara 155 cm lång, med hög panna, näsan var rak och välbildad, hennes hår var långt med ljusa lockar och ögonen var blå, milda och vänliga, men allvarliga. Munnen liten och fin. Godhet och förstånd, mildhet och majestät visade sig i hennes blick, tal och hela väsen, och vem som helst som såg den sköna jungfru Margareta kände för henne den varmaste tillgivenhet. Hon beskrivs också som en skön ungmö, utmärkt av förstånd och fägring, samt känd som en god och förståndig kvinna, och hennes personlighet var älskvärd, klok och godhjärtad. Hon var varmt moderlig. Gustav Vasas första gemål, Katarina av Sachsen-Lauenburg, dog redan efter 4 års äktenskap i september månad år 1535. Det fick sonen Erik, som kom att bli kung efter sin far. Erik den 14 var kung under åren 1560 till 1568. Att på nytt hitta en utländsk prinsessa att gifta sig med var inte så lätt för Gustav Vasa. Genom äktenskap med någon ur en ledande svensk adelsfamilj kunde han stärka sin ställning inom landet. Han kände till ärlig, välbördig jungfru Margareta Eriksdotter. Ryktet om Margaretas klokhet, förstånd och skönhet, blida och lugna väsen spred sig långt. Det hade nått även kung Gustav Vasa. Hennes skönhet och kvinnliga väsen hade gjort ett starkt intryck på den 20 år äldre Gustav Vasa. Margareta var inte särskilt intresserad av att gifta sig med Gustav Vasa. En kung som var dubbelt så gammal som hon själv och som dessutom var känd för att vara lynnig och besvärlig samt dessutom hade dålig andedräkt. Hon kände istället en stark tillit till Svante Sture, andre sonen till riksföreståndaren Sten Sture den yngre. När Gustav Vasa kom för att hämta henne på Loholmsborg gömde hon sig i en kista. Så småningom hittade de henne. Med djup hemlig sorg måste hon överge sin Svante och giva kung Gustav sin hand, säger en av våra historiska författare. Inbjudningsbrevet till bröllopet utfärdades till kungens trognaste män. Ett av dessa finns i behåll. Det är ställt till Lars Kaffle, slottsloven på Läckö.
Vi giver er till känna att vi akter i den heliga trefaldighetens namn giva oss i rätt äkta stånd med ärlig, välbördig jungfru Margareta Eriksdotter på den söndagen efter Michaelis nästkommande ut i vår stad Uppsala. Därför är vår kärlige begäran att i med eder kära hustru och hennes jungfru vill in omaka eder dit till oss på förenämnda tid och ställe. Görandes eder glad med oss och flera våra gode vänner, fruar och jungfrur som där församlades vardag. Så vill vi dela med eder och dem av det goda Gud oss unt och förlänt haver. Gustav Vasa var 40 år och Margareta var 20 år då de gifte sig. Den 1 oktober år 1536 ägde bröllopet rum i Uppsala domkyrka. Vad för sig då här? Gustav Vasa kommer in genom en sidodörr och med ögon flammande av svartsjuka ropar han med hög och irriterad röst. Framför honom sitter hans älskade hustru tillika drottning Margareta Eriksdotter Lejonhuvud med sin föredetting, sitt ex, Svante Sture. Hon håller hans hand i sin och de sitter tätt tillsammans med en mycket förtrolig situation. Under en längre tid befann sig Svante Sture utomlands för att studera. Hans Margareta skulle vänta på honom tills han kom hem igen. Men mycket hände under de 4 år när han var bortrest. När han kom tillbaka fick han höra att hans käraste hade året innan gift sig med Gustav Vasa. Han bestämde sig för att söka upp sin kärlek och för att höra hennes version hur det kunde bli så här. Han finner henne på Stockholms slott. När han får syn på henne blev kärleken honom övermäktig. Han kunde inte hindra sina känslor utan kastade sig förtvivlat framför hennes fötter. Drottning Margareta ber honom sätta sig bredvid henne. Just då kommer Gustav Vasa in och finner dem tillsammans. Han kunde inte hindra sin plötsligt uppkomna svartsjuka. Drottningens kloka men snabbt påkomna svar till Gustav Vasa visar prov på hennes intelligens och snabbtänkthet. Var inte orolig, Gustav. Herr Svante har precis frågat om han får gifta sig med min syster Märta. Lugna av denna förklaring, säger Gustav. Det må vara honom beviljat. Gustav Vasa vänder på klacken, lämnar snabbt rummet, smäller igen dörren efter sig, irriterad på sig själv att han misstänkt sin hustru för något som han egentligen inte ville. Och så blir Svante Sture helt hastigt en förlovad man. Och Margareta, hon kunde behålla sin Svante i sin närhet tack vare hennes svar. Gustav lär ha påskyndat äktenskapet och bröllopet. Svante Sture till sig redan året därpå, 1538. Äktenskapet mellan Svante Sture och Märta blev mycket lyckligt. De fick 15 barn. Hon kallades för kung Märta eftersom maken Svante Sture ofta befann sig på kungliga och krigiska uppdrag. Och Margareta och Märta fick ta stort ansvar för deras gårdar och godsens skötsel. Min allra hjärtans käraste Margareta, så skrev Gustav Vasa i brev till Margareta. Tiden med Margareta har ansetts vara den lyckligaste i Gustavs liv och de fick 10 barn, varav 8 när de vuxen ålder. Hon var mild och god och hade ett omvittnat lugnande intryck på sin makes häftiga humör. Hon underhöll goda relationer med rikets ledande familjer och var en länk mellan kungen och undersåtarna. Drottning Margareta var en skicklig organisatör av det kungliga hushållet. Man flyttade ofta. När maten i visthuset tog slut var det dags att ge sig av till nästa ställe. Hon hade omsorg om sina barn och hon var en god och trofast hustru. Hon var from och mån om att hjälpa fattiga och nödlidande. Exempel på arbetsuppgifter för drottning Margareta är följande. Hämtade du kungaparets brevväxling av Karin Tegenborg Falkdalen ur boken Vasadöttrarna. Hon har fram tyger till soldaternas kläder, beställa tegel till slottsbyggen, ta emot silver från gruvan i Sala, kvittera ut honung, kontrollera att mjölkkorna höll måttet, hålla anställningsintervjuer, betala skräddarna,
utfärda privilegiebrev för hantverkare och köpmän, upprätthålla diplomatiska kontakter med andra drottningar. Utöver det praktiska arbetet var drottning Margareta kungens förtrogna i regeringsfrågor. Hon var omtyckt och beundrad av det svenska folket. Genom sina goda kontakter med svenskar kunde hon förhindra fejder och oroligheter i landet, vilka blossade upp bland annat på grund av kungens politik. Hej, jag heter Karin Tegenborg Falkdalen och jag befinner mig i Västerås magnifika domkyrka. Det var också Västerås år 1544 som Sverige blev ett arvrike. Det var då det beslutades på ett riksmötet att Gustav Vasas äldste son skulle ärva tronen efter honom. Och sedan skulle det då vara tanken fortsätta i rakt nedstigande led. Han hade också en viktig uppgift för sin hustru, Margareta Lejonhuvud. Hon sattes in i en tänkt förmyndarregering för den äldste sonen. Och hennes uppgift det var att bevaka kungamaktens intressen under ett känsligt läge. Då även andra krafter kunde passa på att utmana kungamakten i och med att det saknades en myndig kung. Margareta Lejonhuvud hade varit gift med Gustav Vasa sedan 1536. År 1544 så blev ju då riket ärftligt och hon hade under den här tiden kommit att bli hans politiska partner. Hon var en viktig länk till kungen. Vid den här tiden så byggde kungamakten, fanns det inte institutioner på samma sätt, utan makten var personlig. Och vid kungens sida fanns just Margareta Lejonhuvud. Så hennes uppgift var att upprätthålla goda relationer med rikets ledande familjer. Och det kan man också se genom de så kallade kungafränderna som bestod av flera var Margareta Lejonhuvuds bröder och svågrar. Ja, hej Sandik. Hej. Du, vad känner du till om denna kvinnan? Margareta Eriksdotter. Ja. Det är Gustav Vasas andra fru och en av Sveriges orättvist bortglömda makthavare. Typ på den här tiden, 1500-talet, då ingick både Sverige och Finland i ett kungarike som styrdes av en familj. Och den här familjen hade ingen infrastruktur i form av vägar och järnvägar och internet och flyglinjer, utan det var familjen, ridvägar och de man litade på. Och Gustav Vasa var paranoid, kroniskt misstänksam och litade egentligen bara på familjemedlemmarna. Så hans fru fick i praktiken vara vice vd i bolaget Sverige. Och fick därför ett enormt inflytande, såg till att de som ville komma in i kungens krets och få jobb där och få hjälp av honom fick ofta gå via henne. Hon fick ansvar för en hel del slott, en hel del fögderier. Hon fick ansvar för vad vi idag skulle kalla underrättelsetjänst i Sörmland under Dackefejden och spelade en nyckelroll i kontakten med vissa andra furstar. Hon var alltså i praktiken en vice regent för Sverige under de decennier hon satt som kungens gemål. Hon är en makthavare som vi har valt bort, eller som vi brukar välja bort kvinnorna i vårt förflutna. Och det skulle vara en god tjänst för svensk historia om hon fick flytta in i historien igen. Och hon har sina barn och ungdomsår på den här ön ute i Sjölanten, i Långared socken, Alingsås kommun. Och där har du inte varit och besökt än? Inte än. Nej. Men det kommer nog. Du är välkommen dit. Tack. Tack så mycket. Riksdagen i Västerås år 1527 beslutade att kyrkan skulle följa den lutherska protestantiska läran. Det dröjer dock till år 1593 innan reformationen var fullt ut genomförd i Sverige. Men drottning Margareta höll sig dock till den katolska läran hela livet. Drottning Margareta hade mycket kontakt med sin yngsta syster Märta, gift med Svante Sture. Deras brev handlade om stort och smått, såsom godsbyten och praktiska problem i vardagen. Här är det sista brevet som skrevs den 2 juni år 1551. Ett exempel på Margareta Lejonhuvuds, om vi ska använda modern term, nätverksbyggande. Det är de brev som har bevarats mellan henne och systern Märta som var gift med Svante Sture. I breven kan vi se hur drottningen använde sig av sin ställning för att tillvarata kungafamiljens intressen, samtidigt som hon är väldigt mån om att också hjälpa sin syster Märta. Och syster Märta ber drottningen att tala
med kungen om olika frågor. Bland annat skatteförmåner, olika förläningar som hennes man Svante Sture har önskat. Men i breven så finns det också en hel del personlig information om hur livet kunde vara för en högadlig kvinna och drottning under Vasatiden. Man berättade för varandra om sin hälsa, barnen som föddes. Man var väldigt mån om att försöka träffa varandra. Trots dåligt vinterför och vinterväglag så ville man upprätthålla goda relationer. Och det var ju också Margareta Leijonhufvuds viktiga uppgift i äktenskapet med Gustav Vasa. Och deras äktenskap blev ju också inledningen på kungafrändernas tid. Där rikets elit knöt samman genom giftermål. Ofta arrangerade just av kungaparet. Hovet flyttade runt bland de kungliga slotten beroende på tillgången till mat. Det kunde röra sig om 200 personer som skulle flytta. Miste solen sitt sken. Så uttryckte sig Gustav Vasas systerson Per Brahe efter drottning Margaretas död. De täta resorna mellan slotten, allt arbete och omsorger samt inte minst alla graviditeter tog på drottningens krafter. När hovet under sommaren 1551 vistades på Gripsholm insjuknade drottningen under en båtfärd på Mälaren. Det tog in på Strängnäsbiskoparnas gamla borg Tynnelsö där hon dog hastigt den 26 augusti. Gustav Vasa ska ha tagit hennes bortgång mycket hårt och enligt samtida källor var han efter den dagen aldrig så lustig till sin lekamen som till förnu. Efter att först ha begravts i Stockholms storkyrka begravdes drottning Margareta efter sin makes död den 21 december 1560 i Uppsala domkyrka. Gravtumba i Uppsala domkyrka. Gustav Vasa och två av hans drottningar, Katarina av Sachsen-Lauenburg 1513-1535 och Margareta Eriksdotter Leijonhufvud 1516-1551. Av allsmäktig Gud med allgod lyxalighet begåvad, både rika och fattiga det bekände. Brodern Sten Eriksson formulerar systerns minne. Så här skriver Atle Lund i sin bok, En bok om Västergötland. Margareta Leijonhufvud är en historisk gestalt som på det kraftigaste tilltalat det svenska folket. Det gamle, säger en författare från tidsskedet närmast efter henne, mindes henne som en moder vars huldhet mot underhavande, kristlighet mot behövande och mildhet mot bönfallande det med tårar i ögonen prisade. Johan den tredje, son till drottning Margareta och kung Gustav Vasa, kung under åren 1568-1592. Karl den nionde, son till drottning Margareta och kung Gustav Vasa, kung under åren 1604-1611. Vasaätten var på tronen i många år. Gustav Vasa tillträdde år 1523 och följdes av Erik den fjortonde, Johan den tredje, Sigismund, Karl den nionde, Gustav den andra Adolf, Kristina, Karl den tionde Gustav, Karl den elfte, Karl den tolfte, Ulrika Eleonora och Fredrik den första som var gift med Ulrika Eleonora och som avled år 1751. Döttrarna till drottning Margareta gifte sig med tyska furstar, vilket innebar att hon blev stammoder till nästan alla i Europa vid 1900-talets början regerande kungahus.
Och även vårt nuvarande kungahus är ättlingar till drottning Margareta.